Ja, sådan, du är ute igen. Ja, frigång, diskat extra. Mm, förra veckan så var det DM i broskvarpa. Ja, klar seger för Valken där vid SPF. Sopa igen bucklan i år igen då. Mm, och nu idag är det någon slags akvarieliknande. Nej, novemberkåsan. Ja, det är en duro. Med motorcyklar i skogen och köra. Kiwi 60 ser du, 500 kubikarna helt enkelt. Jaha, där kom signalen. Mm. Nu är det uppställning här. Det här är Malten Persson, va, som går ut först här, va. Så där, ja. Bra start alltså. Mm, han kommer iväg ordentligt. Ja visst, de här killarna går ju ut och är 100%, va. Och sen så ökar de, va. Okej. Okay. Ja. Hur gör man det? Ökar från 100%? Hur... Jaha, det kom nästa signal i hans konkurrent här, Van der Belgien, va. Mm. Ja, på sin fyrtalskavan. Mm. Där är han i vägen. Ja, nu är det... Oj, oj, oj. Ja, hej vad det går alltså. Han verkar knappa in lite där. Nej, han försöker knappa in lite på Malten här. Mm. Va? Det är viss balansakt där kan man säga. Nej, det här är ju lite av en balansakt kan man säga. Det. Just det. Gäller att hålla sig på cykeln och... Ja, ramlar han av så sitter han ju inte på cykeln. Va? Just det. Nej, det är nästan lugn i fan att köra då. Ja, just det. Mm. Har du någon stalltips? Nej, jag snackar ju med Maltens farsa här innan. Styret då? Sätet, ja. Han sa ju det är att vi har ju plockat isär cykeln i molekyler och satt ihop den igen. Okej. Okay. Ja. Varför gör man det? Det gör man. Man plockar isär cykeln i molekyler och sen sätter man ihop den igen. Ja. Kan man inte bara låta bli att plocka isär den då? Den ska vara likadan efteråt. Jaha, nu börjar det regna här alltså. Det är ju typiskt, va. Ja, nu blir det hårt. Ja, nu blir det ju stentuff för Malten här, va. Framförallt för honom, för han kör ju på sina gamla ostar, va. Ja, däck. Ja, Sule, ja. Den här fan, det är Belgien sponsrade fjollan. Han har väl fabriksnya Metzles på, kan man tänka, va. Metzles, vad är det? Ja, det är Metzles. Ja, nu har det börjat skymma lite grann här, ska vi se här. Ja, det är väl lite så här på nattsträckorna som sånt här avgörs, va? Nej, det är ju egentligen på nattsträckan som sånt här avgörs, va? Mm. Ja, vi får ju se. Det här kan nog gynna Malten, skulle jag tro, va? Ja. Om han nu bara håller sig på cykeln, va? Ja. Och håller mjölksyran stången, ska han nog greja det här. Ja. Det tror jag. Jaha, nu har det börjat snöa här i natt också. Ja, det är novemberväder. Nej, det är november helt enkelt, va? Vad tror du, kan det här gynna Malten med isen? Ja, det kan gynna Malten, för här kommer han alltså. Vilken sula 100 meter kvar och här är han i mål alltså. Och vilken tid, vet du. 14.03.58. Det ger ju en slutlig totalt på 9.05.07, va? Seger? Ja, tredje plats för Malten. 45 poäng totalt. Får ju bära blåa tröjan i Tibro nästa vecka då. Mm, en stor dag för svensk motorsport. Ja. Ja, nästa vecka, vad är det då? Ja, då blir det ju sån här judobäver, va? Mm. Så bäverjudo helt enkelt. Direkt ifrån Fagerstahallen. Mm, vad tror du där då? Och här kommer fan det. Belgien. Han är inte glad alltså. Fabrikskontraktet åt helskotta, va? Han är ju skitig och trött och har ju, cykeln är ju, han har ju helt kört bort sig som du ser. Vet man ju det blir. Nästa år skickar Kawasaki upp någon liten korean som kör bort sig i skogen, va. Det har ju helt annan kultur där, va. I Korea? Ja, i Värmland, vet du. Den här Miss Poppen, den här värmlänningen, han är ju lite tokig, va. Fabian Boom, jag hade ju en kille i rumpen som skett ner sig varje gång vi sköt skarp, va. Det är sån här sjuksyran Astrid vi har på hemmen. Hon lägger sobril i kakorna.